Hallå och hej igen. Jag heter Stigud och söker fortsättningsvis efter legender. Välkomna till Billnäs. Idag är det heavy laulaja päivä. Det betyder det att ni ska träffa Jackson, Jackalap och sen på vägen hemåt blir det Ian Highhill. Men före det så ska vi gå omkring och kolla läge lite här i Billnäs, för här är ju bara så jävla vackert. Och under tiden så kan ni lyssna på låten som är här. Yes, no niin. Hör ni, nu sitter jag här någonstans i de djupa skogarna och jag har Jackse Jäkälä med mig. Morjens. Skulle du vilja berätta, var fan är virket? Vi är Billnäs bruk. Det gamla, de är byggda på 1700-talet. Så det är egentligen det tredje bruket i Finland. Och här görs och gjordes yxor, spador, allt vi behövde. Allt precis, ja. Men det är ju satans stora fina byggnader. Allt har bevarats. Jo, allt är kvar. Liksom. Aivan loistava. Det restaureras ju hela tiden. Jo. Och används till mycket. Just det. Jag brukar ju nästan alltid börja på det här sättet att hur började det med musiken? No, det började helvetes tidigt för jag är ju från en musikersläkt. Mm. Ja, en sångarsläkt så att det är helvete. Men egentligen var det Lalli Hilli. När jag gick på åttan så hade de ett band i skolan. Så skulle de ha en sång så ropade de in mig. Liksom på. Ja. De kom efter mig på biologilektionen så att nu hinner Jackson vara på lektionen att han skulle komma med och öva. Så får jag med och öva. Ja. Därifrån startade. Där började liksom? Då började jag. Så spelade du något instrument då också? Eller var det alltid bara sången som har hjälpt sig? Liksom? Jag plinkade gitarr, ja. Ja. Och sen hade vi ett band med Boe Widfeldt när jag var 16-17. Mm. Och då spelade jag gitarr och sjöng stämmor, men det var nog bara ett år där. Sen skete jag nog inte. Det liksom kändes inte bra kanske då? Nej. Så efter det har jag nog kört på själva. Sång, yes. Men nu hade ju varit några band på vägen också. Liksom att, vilka var första liksom bandet som du märkte att nu började det liksom? No, vi hade ju Breeze som vi var i studion med 87, men tyvärr så som det gick då på den tiden så försvann trummisen och så försvann gitarristen och så flyttade basisten. Ja. Så det stoppade upp efter våra två. Ja. Vi hann göra 2-3 kejkor och en 5 låtar i studion. That's it. Okay. Och det var ganska bra. Sen var ju Road Fever har vi kört. Road Fever, fan, det kommer jag ihåg. Ja. 25 år höll vi på med det. 25 år? Ja. Det är ganska mycket det här. Ja, det höll vi på med samma band. Samma schack liksom? Ja, egentligen. Det var några inhoppare så där mellan 25 år. Ja, så var det. Just det. Men sen har jag haft projekt, Billnäs Music. Just det, jag tänkte just frågan, att i nog med det så har du projektat liksom, tycker jag, lite här och där. Ja, Billnäs Music Factory. Jo. Sen har jag gjort de här Jackson Go Soul, Go Big. Jo. Det är bara att få in på YouTube och slå in Go Big, Go
soul och det finns mycket där som vi har gjort. Har du någonsin varit någon, vad fan heter det, musikskola, sångskola eller vad ska vi kalla det? Nej. Själv lär dig liksom sådär då? Jo, jo, vi brukar säga med dotermin att hon är lärd och jag skriker. hon sjunger, hon kan sjunga. Hon liksom. Det har liksom farit vidare då att hon sjunger? Jo. Hon har jag ofta med i background. Att det här Go Big, så de sista stora juttorna så har hon varit med som ena halvan. Jo, hon är bättre sångare än mig. Så ni liksom, just det. Det där liksom, ni talar inte med varandra och att ni sjunger med varandra, får man väl säga. Ja. Vi sjunger ju inte om vi har band. Att farsan kom hit, ja. Vad är det? Nej, vi har ganska intressant på det sättet, för vi är båda likadana. Någon säger att kan du sjunga en låt här i bordet? Så att nej. Nej. Man har ett band och så sjunger man gör en keikka och sjunger man. Jag kan inte spontant sätta mig upp. Jo, om man sitter och rickar kalja och tar en gitarr och kan man dra en låt. Det är en sak, men någon ska ha och sjunga oss. Mitt i allt sådär liksom. Snapsånger har jag aldrig sjungit. Nej. Aldrig. Inte jag heller, för jag kan väl inte en enda en heller, tror jag. För det brukar ju. Vem fan kan du sjunga med vätska i mun hela tiden? Nej. På tal om projekt och keikkor och grejer, så du var ju med i Voice of Finland hette det. Ja, 2017. Hur satan gick det till då? Jag tänkte att nu testar vi det. Mm. Riktigt. Det är ju ett sångprogram, utan det är ju ett underhållningsprogram. Det är det ju, ja. Det har ingenting med sångtävling att göra egentligen. Nej, ja. Du såg liksom det från insidan, så att säga. Jo. Det är roligt att se på folk sjunger. Jo, och ser liksom sådana där jutton liksom att man ser, jag ser det bara i TV liksom att ja, okej, just det där, men ja. När man ser det liksom från andra sidan. Absolut. Det svänger ju allt liksom att. Det är så förhandsplanerat alltihopa. Okay. Men proffsigt. Proffsigt förhandsplanerat, får man säga. Jo, och det är ju liksom när vi var dit och provsjunga liksom före sändningen, ja. Så fick du sjunga två gånger med bandet. Mm. Och de höll på att bygga det då. Och de hade helt koll på de som kör med cirklar, att, för du hade bara två gånger tid till sjunga. Ja. Så när de såg, när du skulle sjunga så tystnade allting så att du fick sjunga dit. Ja. Sen när de böt kille här brudda och som ska sjunga till nästa varv var det här, då cirklar de så helvete. Sen blev det tyst. Så där höll de på. Alltså, ja, mycket proffsigt. Mycket, alltså, det händer så mycket i kulisserna där. Det är nog en horja maskineri det. Men det, då därför förstår man att det är ju. Det kan det vara på mål för att man ringer dit och säger att jag vill rösta på Stigge jag. Det är bullshit. Just det. Okej. Men det är en annan femma. Det var, det var det var värt att vara och se det. Det var kiva att se i alla fall. Och höra när du sjöng. Alltså. Man tänkte att Perkele nu far det då. Men, Nej, två dig. Nej, två dig. Nej. Vad fan. Skål. Skål på den saken, jo. Sen fyllde du lite år med och så ställde du igång med lite fest igen. En liten fest, ja. Det var nog. Hur i helvete fick du ett sånt där band dit då? Billnäs. Jag har en kavare, Jesse Nissinen, som bor här mitt i Billnäs. Och hans kavare. Sen då ser man Asia för 25-30 band. Just så. Toto. Ja. Alla D. Snyder, han är manager för dem i Europa. Ja. Så sa Jesse, far nu in och se där på hans hemsida om det. Om du ska hitta något. Något tufft liksom. Ja, så pompade Jolin Turner upp där som första. Ja. Så kollade de med Josefina då och Jesse liksom att om man var ledig den här helgen och var prisnivån. Jag trodde att det var nog värre än vad det var. Ja. Om man var ledig den helgen och så slog vi fast det. Så han flög in från Grekland för att komma hit till Starbele och sjunga. Ja, han bodde på Nordcenter, så gjorde han. Och han trivde så satan att han blev tredjung extra här. Jag menar, han är världskärna. Nimpä, det var det som jag liksom blev fundersam. Ja. Han hade ett proband, alltså trummis spelar i Dynasty. Och sen Ken Sandin, de är alla pro, som man plockar ihop dem. Så frågade mig hur länge han där sen då, liksom, hur länge spelar han då? Så sa han, och det tarkade, att han tar sen klockan 8, bygger en timma. Ja. Jag ville veta hur det skulle gå tidsmässigt. Klockan 9 börjar han spela 45 minuter. Är det jättebra så ger han 5 minuter extra tid. Alltså 50 minuter. Men då vet jag liksom att själva kommer han dit och spelar. Han spelar 1 timme och 20 minuter.
Just det. Okej. Okay. Ja. Och det var en intressant grej över det att det blev tal för de kom dit några av dem kom in kvällen innan. Så frågade han sådär att hur är det någon som sjunger Burn, för jag vet att Turner sjunger den. Mm. Gitarristen har aldrig spelat den. Ja. Han har aldrig spelat Burn. Ja. De är då vid skit i terror, de funderar på det. Liksom. Det var nog två på natten. Ja. Sen när de kom då, när vi gick ner, när Turner skulle börja spela lite före nio, så kom managern och sa, var beredd på Burn, sa han. Just det. Då hade jag sjungit med fyra band redan fullt. Mm-hmm. Så hade jag kanske riktigt röst kvar. Ja. När mitt i oss plockade han upp mig på scenen, så sjöng vi Burn. Ja. Och sen har jag väl stannat när det gick så bra, så tog vi den ändå sen. Och det var, ja, vi tyckte att vi tar en tal till då. Så det var. Vidare var det skål igen då. Bara. Det var värt, det var när man kovade det. Det var kova. Ja. Jag tror att du just berättade liksom dina highlights i dina musikaliska, det där. Jo. Eller har det varit någon annan som har varit helt liksom att wow, det är toppen. Jo, nu är det ju, alltså det var ju nog sen. Som kommer speciellt i minne liksom sådär. Jo, den här sista, Go Big var nog liksom när vi slutade den, så det var nog komma. Alltså det är klart, det kommer nog upp till att sjunga med Turner, det är ju få förunnat som gör det, men. Men vi slutade med Stairway to Heaven och det var 45 på lava. Och då tar min sjunger och det slutade, de var så jävla. Och dansarna bara kom och det finns en foton liksom där de står som änglar bakom henne när hon sjunger det slutar Stairway to Heaven. Och det var bara blivit, det var ganska. Men det är så stora projekt, det tar ganska många år att göra dem. Nimbä, att få allt igång liksom. Ja, till fundera ut låtar. Jo. Ja, men det är ändå cover liksom. Låtar som passar för bandet och passar publiken, passar jag och Josefina. Och första gången så var vi bara 7 musiker och 2 sångare. Mm. Och nu var vi liksom 7 musiker, 7 i lilla körn, 3 dansare och 28 i stora körn. Just det. Herregud, alltså få. Jo. Har ni en kapellmästare med? Nej, det är Vickis det. Just det. Så han är liksom, han är på bas och han sköter stor del av det. Att jag brukar bara sjunga och dra igång det och sen sjunga. Ja, de andra får sköta liksom det där. Det är sånt du talar du och han sköter resten. Ja, typ. Ja. Inte så att han enkelt. Ja, men så här är liksom. Någon måste ju hitta på den här idéerna. Ja. Det är bara så. Inte kan jag ju liksom springa på 7 instrument och dansa och alltid lika. Så det man måste ha, men man måste ju plocka ihop det. Ja. Så vi var nog över 50 med alla liksom, ljus och ljud, alltså vi var över 50 personer. Som. Och få schacket att hållas med och hållas intresserad. Och. Ja, och sen ska du få träningstider. Och 50 pers. Det det lättast. Jo, man låter att man vill få ett 4 heller. Nej, ibland kan det vara svårt med en duo. Nej, men så är det. Det. Nej, men alltså, det är ju ganska kova. Det får träningstid åt 50 pers på en jävla gång. Jo. Vi hantar några sådana som vi var liksom. Eller vi var inte alltid, för det gick ju ut. Men vissa delar så gjorde vi allt. Ja. Så det är som, jo. Måste hitta tid åt alla liksom. Det. Jag ska ha ett vagt minne av det, att det alltid är en skumpa och jordgubbe. Jo. De brukar säga att jag är en snubb. Nej, men vad fan. Du har ju råd med det, va? Jag brukar säga att jag är tillräckligt stor till att göra vad fan jag vill. Jo. Och dricka vad jag vill. Just det. Och dricka vad ni kan och har råd med. Boys. Here, come on the stair, pass it now.
when they learn, when they leave, then no one is turned, and the other land, and she said burn! There, when she left the room was mad. Did I hear?
Alltid kiva att träffa Jackse. Men nu drar vi tillbaka till Hange och ska träffa Ian Highhill. Yes. Ian Highhill, en gammal god bekant till mig från, ja, årtalet var säkert kanske 90. Spelade i samma band en liten knyck och sen drog han iväg och började med egna system som blev fan så mycket mer hevigare än vad det jag sysslar med. Han spelade faktiskt basso i ett band och sen blev det väl gitarr i ett band tills han sen då vill bli sångare och på den vägen är han nu. Det, om jag kommer ihåg rätt så började det med X-Ray någon gång, typ. När började det? Jag kommer inte själv ihåg eller? Jag tror att det är något 82-83. 80-talet då? 83 kanske. God 80-talet. Yes. Men du började med gitarr. Nej, du började med bas. Nej, jag började med gitarr. Gitarr. Ja. Sen mitt i allt så spelade du bassa. Det började så jag med gitarr och jag försökt lära mig det och vi hade, det var ju på den tiden fanns det ju något internet till lära sig med och något sånt här. Som man, och vi hade två kunder som brukade vara till vårt garage då på den tiden och de var heta och de spelade och vi försökt följa efter liksom, så på det viset lärde vi oss lite. Och sen när vi började, när vi bildade det här så kallade egna bandet då efter era, våra alltså du spelade basso i Nightmare? Jo, just det, jag... för ingen annan vill det. Typiskt. Så, och sen vi spelade basso ganska länge nu. Sen när vi bildade det här Nakatami då, så då ville jag ta och kom tillbaks. För jag hade också en del som jag sjöng där och jag har lättare att sjunga med gitarren, ja, än den här bassan. Alltså, jag skulle vilja minnas nu att du liksom alltid varit sådär liksom att du skulle vilja vara den framförs där och liksom, hur fan blev du en sångare liksom? Hur ska jag säga nu att ingen tar illa upp liksom, men alltid om jag skrev lyrik eller någonting, ja, sånt här, så alla mina sångare dittills så hade inte got it. Nej, att det kändes inte rätt helt enkelt som kommer ut. Fast de var bra, hur bra som helst och bättre än mig antagligen, men de visste inte vad jag ville ha ut av det med rytmiskt kanske eller någonting. Det var alltid något som man själv liksom tänkte att nej, jag vill inte ha det sådär. Just det, ja. Så det började på det viset och jag tänkte nog att jag skulle vara sån där sångare, kompitarist tydlig, men sen när vi fick bättre gitarrister med i bandet hela tiden så tänkte jag nog vad fan att man kan väl bort skita liksom. Sen märkte jag nog förstås att kanske man har en lite också en talang till att ta publik och no, tydligen så har du det nog liksom. På det viset, på den vägen är jag sen. Sen ställde du igång en hel massa band. Berätt lite åt mig vad du var. Det började nog med Nightmare som var något sånt här som vi försökt spela. Så blev det Moondows till One Vision från det. Mm. Och från One Vision sen så får jag tillbaka till Hange med Holmen Steffe och gänget där. Och vi slog ihop det här Nakatami. Så hette det bara. Bandet, ja. Och det höll vi på med ett par år där och grejer. Fick nog några tävlingar som vi vann med då. Det var för såna här... På den tiden var det satans pop med de där bandtävlingarna faktiskt. Ja. Alla jävla skabor som... Vi var upp till Kuopio ändå, kommer jag ihåg. Just, ja. No, sen sprack det ju och vad heter det? Och vi bildade VNS, Wishful and Sinful. Och vi började spela heavy covers då liksom. Jag tänkte just fråga ju att har det alltid varit heavy som har varit liksom det där? Nu har det varierat. Jag tror att till och med VNS, fast vi försökt ha det akustiskt, ja, så var ackordföljerna ändå heavy. Just det. Jag dök fight från mitt system bara. Liksom. Nej, men det är bara så. Om man har fått det i blodet så är det där. Ja. Så det här. Jo. Så efter det då så blev det till Stormbringer då till sist. Som vad heter han? Vi hade då flesta hangebor med då. Jo. Sen liksom det kör för mig det projektet för att jag vill göra eget. Ja, just det. Och det här och jag, där vid sidan om så höll jag på hela tiden och fixa lite eget hit och dit. Och försökt trocka det till bandet så det smått hela tiden och så. Men det blev aldrig liksom
Vi var bara coverband. Liksom. Just det, de ville inte liksom alls börja med... Nej, inte på det viset liksom inte. Det fanns inte riktigt den där gnistan till, till sånt. Så vad heter han då? Så jag började sen sakta mak aktivt söka Håfors överallt efter något projekt liksom. Jag var inne i det här musikoiden netto och jag höll på. Jag satt annonser i musikaffärer och gjorde demon själv hemma vet du, till sån här karaoke-demon. Så underligt som öde är så till sist så kom det här svaret från Hangö sen. Och så tog jag ihop då med Jari. Och vi bildade då liksom det här Olympus Mons då, som början till det åtminstone. Ja. Så vi gjorde en EP som vi skickade till, på den tiden mp3.com. Och där fick man också, man fick liksom skivor, de gjorde tryckt liksom skivor då det. Så man fick en bra tydlig demo liksom då. Så den här demon då skickade vi kring och så två som vi var bara, så fick vi mitt i arkivkontrakt med det. Och där han är så när, så då blev ju paniken liksom att vad fan, att what have we done with det? Ja, jo, så måste vi ju få liksom då något som spelar med oss. Chuck May bandet som jo. Det heter då. Först hade vi i Leppävaara ett band som aldrig blev till någonting för att så var en av dem fullständig alkis. Just så där ska det vara, jo. Så det här, alltså, sen när vi tröttnade på att han slocknade bland med trommorna den där basisten så det här, så bara stack vi och det här, så sa jag sen att kaveri att om vi skulle borde försöka med andra band, att riktigt bockarna bara frågade till dem att skulle de ha intresse att komma och göra den här skivan med oss. Så fick jag trummis därifrån och kipare. Så tog jag min gamla polare då, Krista Lundell på bas dit och. Och vi hade ganska bra att gå för oss också. Men att det här, som det alltid kan gå, så personliga problem sen liksom dyker upp. Och, ja. Och det får med det. Ja, sån där vanlig historia som händer oftast. Som jag nog alltid har varit en sån här eldsjäl så tyckte jag att det tar ett slut där. Och vi beslöt då sen att fixa ihop ett band med en lojotrummis i Salo. Men det rann ut i sanden tack vare att vi aldrig hade tid. Ingen hade tid, liksom, eller jag hade alltid tid, men ingen annan hade. Så det for där. Så från smörgropen där i Salo, som vi tränade i, så vad heter han? Tuffa namnen på ikorna. Så for jag igen in på nätet och så hittade jag ett band som sökt sångare i Kyrkslet. Vi höll på då och det här fixade ihop låtar då, så att vi hade en hel skiva. Men sen, det var några oroligheter liksom på gång hela tiden där som inte jag ens visste om. Och det slutade med att bandet stallpinnade det han började. Så tog den här lojotrummisen då på nytt kontakt med mig som vi hade haft i Salo då. Och sa att han hade en som gjorde låtar då, en gitarrist som han kände. Så sa jag okej. Och så skickade han en demo åt mig. Och så gjorde jag sång till den och text, skickade den tillbaks, så skickade han igen en till. Och sen tog han tag i den som hade gjort den här låten. Så han kom dit med så hemskt goda förhoppningar. Han var ganska pissed off att den andra skickade kring hans matsko utan att prata om det ens. Okay. Så vi satt nog där och jobbade sen. Men vi kom ganska bra på jotto med den här gitarristen då. Ja. Och det här, så började vi göra flera låtar då, så att det liksom gick framåt. Sen märkte vi, så tog vi Gride med igen, och så tog jag... Och så, eviga basist. Jo, kul. Ja. Och det här och han är min absolut bästa, trognaste polare jag någonsin har haft, så det var helt naturligt va? Det lönar sig att hålla fast i en sån då. Jo. Så fick vi med keeparen från det här Kyrkstedt-bandet, och så tog vi trummisen från Kyrkslättsbandet. Mm. Så då var vi liksom, hade vi ett fullt gäng då med det här nya power metal funderingen då liksom. Och det här, och så blev Australien liksom till sen. Och nu har vi på gång liksom, som du ser så håller jag på och sjunger in. det är här som det händer. Liksom. Det är här som det händer det mesta, ja. Eller min del av det. Din del av det, ja. Soloprojekt, hur blev det då?
Alltså varför började du med sånt mitt i allt? Har det inte räckligt att... Visst har jag, men att det blev liksom en sån där med våldpaus här enligt med den här coronan och vi hade nog en liten sån här semi-depris på alla liksom efter det och det blev lite sånt där, då hade jag lite hållit på och så kom jag på en bit då, Shine som då var som första sinko. Så jag kom på den först, så tänkte jag, vittu, det här är ju sånt som jag alltid vill göra liksom. Sen bara kom det liksom, sen brakade jag på tills jag hade 10 låtar liksom. Och det här, och så behövde jag vänta på någon annan heller, utan jag spelade in allt själv. Nej, alltså det är så jävla enkelt att man behöver vänta att det kommer någon trummis efter 2 veckor. Nej, utan jag tänkte att då får jag råda mig själv helt och hållet liksom. Alla sovituxier, alla grejer liksom, jag behövde kompromissa med någonting utan bara göra min egen grej. Så inspirerad blev jag det till sist att jag gjorde 10 till. Så jag har nu liksom en skiva som jag har osjungen ännu liksom. Men allt annat är gjort till den. Så att det kommer material framifrån hela tiden? Jo, kyllä. Fantastiskt. We'll be right back.
All right, det var Ian Highhill. Jävligt bra diskussion med han, jag tackar för det. Nu drar vi tillbaks till Hange och nästa episod blir det Stena Stenström och Harri Ajosmäki. Jag tackar för mig. Tack för att ni följde med den här episoden. Kom ihåg att trycka på like, följ med kanalen så att ni inte missar följande episoder.